Det är tisdag den 16 oktober. Här är era lokala nyheter, Västmanlands Television. Hälsan ska bli viktigare i Kungsör och mässa till stöd för anhöriga. Men vi börjar i Arboga där en stor polisinsats har pågått under eftermiddagen efter en attack mot flyktingförläggningen där. Händelsen ska enligt uppgifter till tidningen Bergslagsbladet ha kopplingar till den senaste tidens överfall i Arboga. Skadegörelse och våld har förekommit och minst en person är skadad, men det är fortfarande oklart vad som har hänt. Tre personer har gripits för dådet. Läget på akuten i Västerås är just nu akut. Det beror på överbelastning, hårt tryck på akutmottagningen och ovanligt många patienter. Därför hölls igår ett krismöte. Förutom överbelastningen på akuten så är det också fullt på många andra vårdavdelningar, bland annat den medicinska. Dessutom håller akuten i Västerås just nu på att byta lokaler, vilket gör situationen värre. En av anledningarna till överbeläggningen beror på många fall av säsongsinfluensa och en hel del patienter påverkade av drogen MDPV. Också på akuten i Köping har man extra mycket patienter just nu. Och den som blir sjuk uppmanas nu att i första hand ringa sjukvårdsupplysningen eller vända sig till sin familjeläkarmottagning om man är riktigt dålig. Det här berättar P4 Västmanland idag. 30% av de boende på särskilda gruppboenden i Kungsör är överviktiga och riskerar välfärdssjukdomar som diabetes och högt blodtryck. Men det vill man nu göra någonting åt då kommunen tillsammans med landstinget Västmanland nu ingår ett nytt samarbete med målet att förbättra de boendes hälsa. Att de ska må bättre, våra brukare, och att de ska få en ökad levnadsstandard hälsomässigt. Då, för de har en bra bolevnadsstandard. Beslutet om att starta projektet kom efter en undersökning och en riskbedömning som gjordes bland de boendes hälsa. Och där det visade sig att många boende hade det sämre än man trott. Och det visade på att ungefär 30% av de här personerna som bor inom särskilda boendena för LSS hade övervikt. De har en bra hälsa, det är bara det att de har det lite för bra i sin hälsa. Och vi som personal är lite för glada och ger dem lite felaktig kost. Ja, vi ger dem gärna en kaka eller en bulle och så här, allt i välmening. Ingenting annat är sagt, men vi ska tänka på vad vi ger dem, för det påverkar dem invärtes. Men nu så ska både personal och boende se till att ändra på det beteendet. Det vi kommer titta på det är kosten, matsituationen, rörelse och förändra det man äter. Kommer ni möta några protester tror ni då ute på boendena om man är van att få en bulle till kaffet varje dag? Nej, men vi ska inte ta bort någonting. Vi ska bara byta ut det mot nyttigare saker. Så de kommer att få sitt fika och sin kvällsfika och de kommer att få sin mat. Men nu kanske de inte får så som är gjord på 2 deciliter grädde. Det kanske är 2 matskedar grädde istället. Och man ska också se till att de boende får fler chanser till att röra på sig. För hur det än är så är vi som personal lite för välmenande och vi gör mycket saker åt brukarna som de kan göra själva. Till exempel att nå en penna. Ser vi att de inte når det är vi gärna där framme och ger dem den. Men de kanske ska sträcka sig den här gången för det är en rörelse det också. Hur kommer det sig att det här inte har gjorts tidigare? Ja, det är nog flera anledningar. En av anledningarna är att vi har kanske inte kartlagt det på det sättet som vi har gjort nu. Så vi har en ökad vetskap. Även kunskapen inom området börjar bli mer och mer känd nu då, vetenskapligt. Och målet är långsiktigt. Projektet ska pågå i 3 år, men förhoppningsvis vara mycket längre än så. Ja, det vi hoppas att de här personerna uppnår det är ökat välbefinnande. En ökad hälsa helt enkelt. Det här är inget bantarprojekt eller något sånt, utan det är ett ökat välbefinnande. Vi har många av de här personerna i decennier i våra boenden och vill att de har ett bra liv hos oss.
Arboga och Kungsör vill inte vara med och betala för Citybanan, det nya järnvägsprojektet i Mälardalen. Kommunerna i Västmanland ska vara med och betala för den, men både Kungsör och Arboga fick med klausuler i sina kontrakt med förbehållet att de måste få behålla den trafik som fanns vid beslutet. Men nu menar både Kungsör och Arboga att tågtrafiken till och från orterna har försämrats och man vill därför inte betala de 7 respektive 13,5 miljoner kronor man lovat. Från Köping har man dock inte skrivit in några förbehåll i kontraktet utan kommer att betala 25 miljoner kronor för bygget av Citybanan. Det här berättar Bergslagsbladet idag. Anhöriga till missbrukare av alkohol och droger lever ofta som medberoende och får inte alltid det stöd de behöver. Idag hölls en anhörigmässa i Medborgarhuset i Arboga där man ville uppmärksamma just de här frågorna som rör anhöriga. En av föreläsarna var skådespelaren Benny Haag. Ja, det handlar om alkohol, att jag själv har druckit för mycket, att jag har levt i en familj där det dracks för mycket och sådär. Det ska det handla om. Vad vill du förmedla till de här unga då? Ja, att de ska tänka efter och bli lite medvetna om alkoholens roll i samhället. Det är ett väldigt tryck kring alkohol i positiv bemärkelse, men väldigt lite i det som man kallar för negativ bemärkelse. Och det är väl det negativa jag står för. Jag är barn till alkoholister. Min mamma var gravt alkoholiserad och brann inne när jag var 14 på grund av det. Jag har suttit på fosterhem, min pappa var alkoholist och såklart så blev jag också alkoholist. Men är nykter sedan 7 år tillbaka. Med tanke på att det primärt är skolungdomar som kommer så skulle jag vilja förmedla till dem att om någon av dem sitter i en situation, till exempel en familjesituation, där man har en mamma eller pappa eller någon annan som har problem, att man inte ska känna skuld och skam. Utan att man ska våga be om hjälp. Därför att det är någonting som barn ofta gör. Så är det att de tar på sig skulden själva. Men det är inte deras fel. Det är det ena. Det andra är att också få dem att förstå att alkoholism är inte bara det att man har en full mamma eller pappa. Utan som flickor till exempel, om de har en pappa som dricker och inte ser dem. Så kan de ramla in i ett mönster där de letar efter bekräftelse hos killar. Och så kan det bli väldigt mycket pojkar. Killar kan få en aggression mot kvinnor om de har en mamma som har varit väldigt alkoholiserad och så kan de bära på mycket ilska och slåss. Alltså det är en sjukdom som ger så mycket, mycket större konsekvenser än vad man tror från början. Och det är viktigt för barn och ungdomar att veta det här, att det är okej att känna och vara förbannad och vara ledsen, men det är också okej att be om hjälp, därför det finns så himla mycket hjälp att få. Nu tackar vi för att ni har tittat på oss. På återseende imorgon.